Hörru Carl Fredrik, tycker du inte att den ska i jorden nu egentligen? Jo, det är ju precis nu den ska ner i jorden, Gunnel. För det är den bästa tiden att plantera så här på hösten. Eller hur? Det är så här mjukt och milt och det är liksom, det är bara att säga smack. Och sen så tar rötterna och jorden emot. Det är så lättgrävt och växterna, de får etablera sig. Alltså, innan vintern och så är de redo där på våren framförallt att kunna börja växa. Eller hur? Man vinner tid. Framförallt, mm. Ja. Och så får man bra kraftiga exemplar. Ja, så är det. Och fukten, mm. Det är ju naturlig fukt nu på hösten. Och det går ju åt mycket vattning när man planterar. Ja. Men just vid höstplantering så sparar man in på det. Alltså det är lättgrävt och det är fuktigt och man vinner tid. För sen när det blir vår, ja men då bara står de där och väntar. Ja, och så har man ju så mycket annat på våren. Det har man på hösten med, men jag tänker att våren är faktiskt mer hektisk. Så ut och plantera på hösten, eller hur? För att det är så härligt. Framförallt. Är det precis det vi ska göra nu kanske? Hitta en plats till den? Vi hittar en plats. Ja, det gör vi.